2250, matte 2b och matte 2bc. Och sen vi har också matte 2a, 2341 och matte 2c, 2247. En rektangel, gräsmatta här mot den 18 meter gånger 27 meter. Den utökas runt om med en lika bred strimma överallt. Men sen strimmans bredd så att arean fördubblas. Först kanske vi kan räkna arean på den här. Så arean på den här är lika med 18 gånger 27. Det räcker. Vill ni räkna den? Det går bra också. Och om ni vill räkna den så kan vi titta. Vad blir det? 18 gånger 27. 27 så får vi 486. 486. Precis. Kvadratmeter då. Men om vi utökar den här. Om vi säger att det här är x. Och det här också x. Då har vi hela den här. Hela den här är 27 plus 2x. Och hela den här. Kanske vi tar en annan. Hela den här nu då. Längden är 18 plus 2x. Plus 2x. Och det skulle vi leta efter så att det blir dubbelt så stor som den där. Vi skulle leta efter x. Hur stor är den här? Ska vi titta? Om vi tittar så här. 27 plus 2x multiplicerar med höjden. Det här är basen. 18 plus 2x är lika med 2 gånger 486. Fördubblas ska det vara. Varför är det 2x? Därför det finns x där också. Om den här är x, alltså den här, bara den här sidan är x. Och den här är sidan x. Så har vi redan basen, hela den här, höjden, hela den där, 18 plus 2x. Längden av dem. Multiplikation, så har vi 27. Multiplicera med 18. Och sen den gånger den. Plus 54x. 27 gånger 2 är 54. Plus 36. Den och den. 36x. Och sen den. Plus 4x. Upphöjt till 2. Är lika med 2 gånger 486. Och det här är 486. Kan jag tänka. 486. Plus 10 plus 10, 90x plus 4x upphöjt till 2 är lika med, vad blir det, 12, 16, 17, 8, 972. Om vi tittar på vår då, gånger 2, 972. Ska vi bara höja lite. Så att vi ser vad vi gör. Okej. Och då minus 972. Minus 972 där. Så har vi. Om vi vänder så får vi så här. 4x upphöjt till 2. Plus 90x. Minus 408. 86, därför det är dubbelt så mycket. Och då dividerar vi alla dessa med 4. Så har vi här nu då, uppe här nu. X upphöjt till 2. Plus, vi dividerar 90 med 4. 90 dividerar med 4, så får vi 22,5. Plus 22,5. X minus 486 dividerat med 4. 486 dividerat med 4. Ni ser inte den, men jag. 486 dividerat med 421,5. 421,5. Är lika med 0. Och då har vi pi
skriver här nu då. P är lika med 22,5. Och Q är lika med negativ 421. Det kan inte vara, va? 121, förlåt. 121. Vi ska ta. Det ska vara 121. Negativ 121. 5. PQ-formel säger så här. X är lika med. Jag använder grön då så att ni ser att vad jag löser nu är den här ekvationen. Så har vi negativ 22,5 minus plus minus roten ur. Nej, delat på 2 där. Och sen har vi också, kanske jag kan göra så här, 22,5 dividerat med 2 i kvadrat, negativ, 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 negativ 121,5. Om ni gjorde allt på en gång, ska vi titta. Om vi gör allt på en gång så kan vi säga så här. Negativ 22, kanske i parentes så att vi vet. 5. Dividerar 2. Plus, därför är det den som kanske vi behöver. Det är bättre. Ni kan prova sen med negativ. Så. Sen ni har två parenteser där också. 22,5. Dividerar 2. I kvadrat. Så ser ni att jag har minus. Och sen ni ser negativ 121,5 i parentes. Så den här parentesen är bara för den här. Och den här parentesen är bara för den här negativen då. Och den här och den där är för den här hela för kvadratroten. Så får vi, det ska vara 4,5 exakt där. Så x är lika med 4,5. Vill ni inte göra den så kan ni göra så här. Negativ. Negativ 22,5 dividerat med 2. Så får vi negativ 11,25. Negativ 11,25. Plus minus roten ur. 11,25 upphöjt till 2. Kan vi visa till det också. Negativ 11, nej, inte negativ 11,25 upphöjt till 2. Så har vi, här ni den. Och sen ni har den där nu då, plus 21,5, så får ni den. Så i princip så kommer ni få 4,5 om man adderar allting den här. Det är lite svårare. Så om ni vill så gör ni direkt med miniräknare. Det är lättare att göra det på det sättet. Jag suddar bort allting här. Lite varning bara. När ni gör med miniräknare. När ni gör med miniräknare, se till bara att ni gör så här. Om ni har negativ så det är lika bra att ni skriver i parentes. Så har ni den. Plus roten ur. Och ni har fortfarande parentes. Som ni ser här, jag har två parenteser där. Då måste jag ha egen parentes. Men hela den här måste ha egen parentes också. Så 22,5 dividerat med 2 i kvadrat. Så, minus, och sen vi har negativ 121,5. Och sen, hela den där ändå, så får ni 4,5. Så har vi x
är lika med 4,5 meter. Så den här måste vara utökas till 4,5 så att det blir dubbelt så stor som 486 som är från början.